Yo! What's up? I'm back in the building med en annan sminkvideo. Och några av er kanske har sett min unboxing av my glossy box februari-videon. Och då fick man den här glossy mag. Jag blev kär i omslaget, jag tycker att sminkning är fab. Så här ser omslaget ut. Så jag valde att göra en inspirerad look av omslaget. Och this is what I did. Körde på lockigt hår idag också. If you like it så kan jag göra en video och visa hur jag gjorde. Inget speciellt egentligen, men let me know if you want to see how I did it. So, if you want to know how I did this face, just keep on watching. Som ni ser så har jag redan gjort min grund. Men jag känner att det här kommer dra ut lite på tiden, så jag tänker, I just did my face. Vi kör bara på ögonen idag. Så, vi börjar med att förbereda ögonen och använda en primer. Och jag tänker använda min just nu favorit primer från Makeup Store. Ser ut sådär. Och den heter bara Makeup Store Eyelid Primer Tinted. Så det är lite färg i den här, men det finns en som är icke-tinted också. Tinted betyder ju bara att den är lite färgad, så den ser ut. Så den ser ut så här bara. Det ser lite ut som en concealer. Kan man se, den här är väldigt krämig. Så I love that. Den går på väldigt enkelt på ögonlocket. Så jag tänker bara såsa det över hela ögonlocket och upp till ögonbrynet. Jag tänker börja med att lägga skimret. Jag kommer lägga mitt skimmer från ungefär hälften av ögat och inåt. Jag kommer börja att ta en relativt platt borste från Kix. Ser ut så här. Den är, kanske har något nummer, 103. Och jag kommer spraya lite Fix Plus på borsten för att göra den lite fuktig. Nu sprayade jag väldigt nära så den blev i princip blöt, men whatever. Jag kommer ta det här skimret som jag fick i MAC Glossy Box. Den här månadens Glossy Box alltså. Da Vinci i färgen 05 Earth. Färgen på det ser ut så här. Den är väldigt bronsig och skimrig. Jag slår av borsten lite grann för jag vill inte ha allt över hela mitt ansikte. Sen kommer jag alltså fokusera det på ögonlocket och in. Jävlar, jag körde inte över min fot med stolen. Shit. När jag har gjort det så kommer jag ta fram min palett som jag kommer använda genom resten av videon för mina ögonskuggor. Och det är min Lorac Pro Palette. Den här paletten har 16 skuggor, varav några är skimriga och några är matta. Jag älskar den här paletten, den var ganska svår att få tag i. Jag fick köpa den på eBay och jag tror att jag betalade 500 kronor för den. Så att den blev jävligt dyr med frakt, men jag ville verkligen ha den och det är 16 skuggor i en. I loves it. Och jag kommer använda Garnet, den här lite orange-röda skimriga skuggan, i övergången. Så jag kommer lägga den här och utåt. Kommer ta samma borste till det. När jag har gjort det så är det dags att bara få lite djup och lite mörker i ögat. Och då kommer jag fokusera på mitt yttre V av ögat. Nu kommer jag ta den här mellanbruna skuggan, Sable, och lägga den i yttre delen av ögat och skapa en V-form. Jag gör det här på en snedställd borste från Elf.
När jag har gjort det så kommer jag avsluta med färgen Black på samma borste. Nu kommer jag ta färgen White och lägga som en highlight just under ögonbrynet. Eftersom att man inte ser den undre fransraden på bilden så vet man inte riktigt om hon har ögonskugga på undre fransraden eller inte. Så man får helt enkelt välja att freestyla. Vill man ha det, vill man inte ha det. Jag vill ha det. Så jag kommer ta den mellanbruna skuggan Sable igen och lägga med hjälp av en Urban Decay-borste just in till fransraden. Sådär, nu kommer jag lägga en svart eyeliner och det gör jag med min Isadora Waterproof Eyeliner. Gjorde inget dramatiskt avslut på eyeliner, gjorde en liten vinge men inget way too dramatic. Jag tycker att det skimrar jag ganska mycket i sig. Nu ska jag klistra fast lösögonfransar innan jag lägger mascara. Så där, nu har jag satt fast lösögonfransar och lagt mascara på övre ögonfransraden. Eftersom att hennes ögon är stängda på bilden så ser man ju inte om hon har eyeliner i ögat eller vad hon har för färg i ögat. Kan hända att hon har någon funky orange färg i ögat. I don't know. Jag tänker i alla fall köra på en brun eyeliner och jag använder en från H&M. Om ni känner att det blir alldeles för mycket med en brun eyeliner, kör en vit, kör en krämfärgad eller kör ingen alls. Nu tänker jag lägga mascara på de undre ögonfransarna. Sådär, and my eyes are done. Om du skulle vara så att det har fallit lite ögonskugga, lite skimmer, ta en fanbrush. Ta bort det. Bam! Nu är mina ögon klara. Så här blev det. Ursäkta mina superstarka spotlights som jag har. När jag filmar på kvällstid så hey, I need them. Nu är jag klar och skulle jag gå ut i det här så skulle jag stoppa här. I would be totally finished. Men jag tänker vara true to the cover och göra även läpparna. Så jag kommer ta bort det jag har på läpparna just nu. Sådär. Nu kommer jag ta min läpppenna som jag fick i min glossybox från Modelco. Och bara lägga längs de yttre linjerna av mina läppar. Sådär, väldigt slarvigt bara, inget speciellt. Sen kommer jag ta ett läppstift som i min läppstiftssamling är det som är mest likt det hon har på sig. Och det heter Infrared. Och det här läppstiftet är från Topshop. Så här ser det ut. Och lägger det över hela läpparna. Känner man sig osäker på att använda läppstift så använder läpppenna. Jag har ganska stora läppar så de är ganska svåra att missa.
För mig så känns det här lite mycket med så här starka läppar och så här mycket ögon. Jag tror inte riktigt att jag skulle matcha så här starka läppar med så här mycket ögon. Men you know, hey, it is a cover. Så, jag kör på. Eftersom att jag körde läpparna så tänker jag även köra kinder. Och jag vill varna er, bli inte livrädda när ni ser det här blushet. För det är väldigt färgstarkt. Jag blev lite rädd första gången jag öppnade det, I gotta say. Så här ser det ut. Okej, det ser verkligen inte lika starkt ut i kameran som det här i verkligheten. Det är i princip lika starkt som det här läppstiftet. Men, I'm just gonna put it on my cheeks. Jag tar en snedställd blush brush, tror jag det här är till och med. Jag vet inte. En bronzing brush. Och jag kommer lägga det här på the apples of my cheeks. Oh Lord Jesus, this is a lot of makeup. Okay, I have nothing against that, but it is a lot. And boom! There you have it, the finished look. This is the cover. Och det här är min variant av omslaget. I would say I did quite a good job, men det är som sagt bara en inspiration, det är inte en exakt copy. Det är alltid svårt att göra en exakt samma look. Men, this is what I did. I hope you liked this video, and until I make another one, you guys take care. Peace out.